en lifestyle och fashion influencer. Välkommen till Fjokäsa. Tack. Jag och min, min koordinator, vi är bästa vänner från början. Jag hade hellre dött än att jobba med min bästa kompis. Alltså Rut, hon är väldigt strulig. Det är viktigt att ändra det här, för hennes följarskara rasar ju. Jag har inte blivit nominerad till årets influencer. Det måste ju se ut som att jag har världens bästa fest. Hatten på och mustaschen.